Då kör vi ännu ett matte 4-pass och den här gången är rubriken ekvationer som skrivs om med formler, eller som de i boken säger, omformas med formler. I vanlig ordning så börjar jag med en liten tillbakablick över vad man bör känna att man i alla fall har viss koll på för att hänga med på vad det här handlar om. För det här handlar nämligen om trigonometriska ekvationer i första hand, även om alla ekvationer kan skrivas om med formler. Men i det här fallet kommer vi jobba med trigonometriska ekvationer och därför är det bra att ha koll på de trigonometriska grundekvationerna. För det är det här kommer utmynna i. De har vi hittills jobbat med i form av sinus någonting, lika med ja, någon siffra, eller cosinus någonting, lika med en siffra. Det där kunde man se i enhetscirkeln, att sinus som svarar mot y-värdet har två lösningar som ligger på varsin sida om y-axeln. Varje lösning kan dessutom infinna sig genom att man går flera varv. Som lösningen hör egentligen ihop med en punkt på enhetscirkeln och punkten har ingenting att göra med hur man tar sig till punkten, så att säga. På samma sätt i kosinusvärlden fanns det också två punkter, fast de låg snarare över x-axeln och under x-axeln på det där sättet. Så det där bör vi ha koll på. Sen måste vi även finslipa lite gammalt lir från matte 2-kursen. För nu kommer nämligen PQ-formeln att förväntas av oss. Att kunna lösa andragradsekvationer gör man antingen med PQ-formeln eller med den så kallade nollproduktsmetoden. Då man kan faktorisera ett uttryck så att man får många faktorer. Om faktorerna tillsammans är lika med noll, ja då måste någon av faktorerna vara noll. Det går inte att få resultatet noll av en gånger om man inte har en nolla med i spelet. Det där ska vi alltså ha koll på, men låt oss nu stega vidare. Vad menar man då egentligen med att man säger att ekvationer skrivs om? Jo, man ser ekvationen med andra ögon. Jag har ju redan gjort det här en gång när vi skulle lösa ekvationen sinus 2x plus 5 grader lika med 0,2 till exempel. Så ser vi det här som sinus någonting. Vi bryr oss inte om vad det är vi tar sinus av. Vi tänker att ja, det är ju någonting, men det tar vi sen. Så man löser så att säga först en del och sen tar man resten. Omskrivning av ekvationen. Och ibland så ser man då att man kallar det här inte för någonting utan man kallar det för en variabel. Och då är det väldigt vanligt i boken att man använder variabeln t. Så skulle vi löst det här exemplet med bokens jargong så skulle vi ha sagt sinus 2x plus 5 grader är lika med 0,2. Vi kallar nu 2x plus 5 för t. Och så ser vi ekvationen med nya ögon att det nu helt plötsligt står sinus t lika med 0,2. Och sen löser vi den precis som vilken grundekvation som helst. Sen går vi tillbaka till och se vad leder det där till för värden på x. Men oavsett om man kallar det t eller vad man nu än kallar det så handlar det helt enkelt om att man väljer att bara se på det första problemet och sen tar man det andra. Och det här är då några typiska exempel där jag har försökt att illustrera just det här med att man kan se saker med nya ögon. Om vi börjar med A-uppgiften som handlar om att vi ska lösa en andragradsekvation som redan är faktoriserad. Faktoriserad och lika med noll. Perfekt. Då är det nollproduktsmetoden som gäller. Vi kan dra slutsatsen att antingen är första faktorn noll, det första talet, i det här fallet bara ett x, eller så är det andra talet noll.
Vad leder det till för värden på x då? Ja, i första fallet, om faktorn x ska vara 0, ja, då måste x vara 0. Det blir ganska fånigt att prata om den saken. I det här fallet är det också ganska snällt. Om den här faktorn ska vara 0 så ska x väljas på ett sådant sätt att det blir minus 0,5. Gött. Det där gick ju snabbt och smidigt. Vad hade det här med omformade ekvationer att göra då? Eller omskrivna ekvationer? Ja, låt oss nu begrunda B-uppgiften så ser vi kanske det. För att i B-uppgiften så står det helt plötsligt en trigonometrisk ekvation. Cosinus x gånger cosinus x plus 0,5 ska vara lika med 0. Okej. Det här var ju krångligt. Det här är ju ingen trigonometrisk grundekvation. Då ska det bara stå cosinus lika med 0. Hur gör vi nu? Ja, nu ska vi istället försöka se den här med de nya ögonen. För att det här är nämligen samma ekvation som i A-uppgiften. Det är bara det att man har bytt namn på x:et till cosinus x. Dock samma ekv som i A-uppgiften. Om. Och då får man försöka tänka att nu är det cosinus x som vi kallar för någonting, eller som vi ska se som någonting. Någonting gånger parentesen samma någonting plus 0,5. Och jag kör väl boken, nej, jag kallar den för ö. Jag tycker det är en bokstav som förtjänar mer uppmärksamhet. Så det som står här nu då med de här nya sätten att tänka är att här står ett ö. Ja, det är klart det gör därför att det står ett cosinus. Sen står det inom parentes ö plus 0,5. Och nu är vi tillbaka i A-uppgiften. Då kan vi lösa de båda värdena på ö. Enligt A-uppgiften vårat ö1 till 0, vårat ö2 till minus 0,5. Men det var ju inte ö som var intressant, det var ju x. Så nu när vi har två värden på ö, ja, då går vi tillbaka och översätter det till x. Och lös de grundekvationer som uppkommer. För så här kommer det nämligen alltid bli. Varje lösning vi fick i våran andra gradare kommer svara mot en grundekvation för cosinus x eller sinus x eller vad det nu är. Så om vi då börjar med den första, den som sa att ö1 var lika med 0. Ja, den säger nu att det är ju egentligen inte ö, utan ö är bara ett litet facknamn för cosinus lika med 0. Så förhoppningsvis så ser ni det här, att på alla ställen det står ö har ju bara liksom, det är bara vi som har döpt cosinus till någonting för att inte förvirra oss allt för mycket. Okej, då ska vi försöka lösa den här grundekvationen och jag kommer inte göra någon större sak av det. Det här handlar om de punkter som har cosinusvärdet 0. Det vill säga x-värdet 0. Antingen är man rakt ner eller så är man rakt upp. Det är de vi pratar om. Behöver vi inte ens slå på räknaren. Är man rakt upp så är det plus 90 grader. Så kan man ta sig dit på flera varv. Är man rakt ner, ja, då är det minus 90 grader. Och så kan man ta sig dit på flera varv. Ibland så ser man för just såna här specialfall att man skriver i facit att ett allmänt sätt att komma till de här punkterna är att vi börjar på 90 grader och sen stegar vi halva varv framåt. Så kan man absolut välja att svara, men jag tycker nästan det bara rör till det. Här ser man ändå att det här är bara ett allmänt fall. Ingenting som kräver några specialsvar. Vår andra lösning. Ja, den sa att ö2 skulle vara minus 0,5. Alltså ska cosinus x vara minus 0,5. Ännu en trigonometrisk grundekvation.
en bild av situationen. Cosinus är x-värdet. Vi befinner oss på minussidan. Två lösningar. Hur stora de är, ja, det får miniräknaren ge oss. Och det är nu vi måste slå arkkos. Eller second cos, eller vad vi nu kallar det. Minus 0,5, 120 grader. Vill man så kan man förstås lösa den här med tabellen också. För just det här finns med i tabellen som en exakt vinkel. Den andra lösningen, ja, den är lika stor fast negativ. Och alla detaljerna kring de här trigonometriska grundekvationerna, ja, de hänvisar jag till den genomgång som vi hade om det. Det blir alldeles för omfattande om vi ska ta alla de här stegen. Så nu har vi alltså löst ekvationen. Har lösningarna. Ja, först var det 90 grader plus 1 gånger 360. Sen var det minus 90 grader plus 1 gånger 360. Sen var det 120 grader plus 1 gånger 360. Och slutligen minus 120 grader plus 1 gånger 360. Så här blir det ofta. För varje lösning av andra gradaren så kommer det ju komma fram två punkter på enhetscirkeln. Och för varje punkt på enhetscirkeln så får vi en sån här rad. Sammanlagt fyra stycken rader. Ja, och se om vi fattat principen. Löser ett exempel till med samma tänk. Här börjar vi med en A-uppgift som är en ren och skär andra gradare. Den är dessutom redan skriven i normalform som det kallas. Alltså kan vi använda PQ-formen bara rakt av. Och då ska vi känna igen att lösningarna kan fås genom att ta halva siffran framför, ja, x eller vad vi nu kallar den. Byt tecken och dela, ja, halva siffran, då delar man på 2. Alltså byt tecken, dela på 2 plus minus den siffra vi just skrev i kvadrat. Och sen ner med den där Q-termen, som man ibland kallar den då, i PQ-formen. Och så byter vi tecken. Och vad blir det här då? Ja, 0,75 plus minus 0,75 i kvadrat. Jag kör miniräknaren. 0,5625. Och så skulle vi ta minus 0,5 och så ska vi ta roten ur det där. 0,25 blev hela roten. Det där är sådana detaljer som jag typiskt hänvisar till tidigare mattekurser. Det finns för övrigt inspelningar på PQ-formen också om man känner att man är osäker på den. Det här leder i alla fall till våra två lösningar. Som då är 0,75 plus 0,25, det vill säga 1, och 0,75 minus 0,25, det vill säga 0,5. Okej, perfekt. Nu har vi löst en andra grads ekvation. Hade väl egentligen ingenting med matte 4 att göra? Jo, det har det. Därför att om vi nu kollar på hur B-uppgiften såg ut. Så var B-uppgiften sin kvadrat x minus 1,5 sinus x plus 0,5 lika med 0. Det här är ju precis som i föregående exempel samma ekvation som i A-uppgiften. Det är bara att nu måste vi se värden i sinus. Här står nämligen någonting i kvadrat minus 1,5 gånger någonting plus 0,5. Alltså är det samma ekvation som i A. Och den här gången tänker jag inte ens införa bokstaven Ö, utan jag kommer direkt dra slutsatsen. PQ-formeln ger den första lösningen på någonting, ja, den var ju 1. Den andra lösningen var 0,5. Nu ska vi då se, vad är det för lösningar på X egentligen? Som tidigare, vårat någonting lika med 1
är ju egentligen samma sak som att det är sinus som är lika med 1. Vi har hela tiden bara valt att försöka blunda för det där lilla sinuset. Att försöka göra det tydligt hur det kan vara sinus. Och försöker jag då markera på alla ställen där det står sinus har jag bara bytt ut mot någon slags parentes. Väljer man att kalla den t eller som jag i det här fallet någonting eller vad det nu än är. Det är ju helt och hållet en smaksak. Det viktiga är att man förstår vad man håller på med. Ja, här får vi en trigonometrisk grundekvation. Inte helt oväntat. De har vi koll på. Sinusvärdet ska vara 1. Det innebär att y-värdet ska vara 1. Det befinner vi oss där uppe. Det här är ett lite specialfall. För jag sa att i sinus så får man ju 2 lösningar. Och det får man i alla fall utom just högst upp. För då råkar båda de här punkterna på varsin sida om y-axeln hamna på samma ställe. Så den här har bara en enda lösning. 90 grader plus 1 gånger 360. Det är den enda lösningen som uppfyller att y-värdet ska vara 1. Och då kanske någon säger, ja det där är ju samma punkt som uppfyller att x-värdet ska vara 0. Som i föregående exempel. Och visst är det det. Fast för x-värdet 0 finns det även en punkt längst ner. Vårt andra fall var 0,5. Och det svarar ju då mot den där grundekvationen. Mina enhetscirklar. Nej gud vad ful. Vi suddar den och hoppas att det inte kommer på inspelningen hur ful den var från början. Som om den där var bättre. Ja, sinusvärdet ska vara 0,5 svarar mot att y-värdet ska vara 0,5. Här får vi 2 stycken lösningar. En som hör ihop med första punkten. Och så säger jag det samtidigt som jag markerar andra punkten. Och en som hör ihop med andra punkten. Vi tar de båda punkterna var för sig, precis som vi brukar. Den första punkten får vi av miniräknaren. Och det här är också en sån här exakt vinkel. Sinusvärdet 0,5. Till slut lär man sig att det är 30 grader. 30 grader plus 1 gånger 360. Och den andra punkten, ja, det blir 180 grader minus den där. Det vill säga 150 grader plus 1 gånger 360. Och därmed har vi hittat alla punkter som uppfyllde de här båda. Så ekvationens lösningar. Den här gången fick vi 3 rader trots att det var 2 olika grundekvationer. Den första raden sa att det var 90 grader plus 1 gånger 360. Och sen de som hörde ihop med andra då. Det som vi ser högst upp på tavlan just nu. De där. Vill man då rita ut hur det ser ut på ett varv, ja då får man ju alla de här 3 punkterna som jag har markerat. Dels den svarta där i avgift, eller i första fallet och sen även den här turkosa och den typ lila. Jag ska väl för tydlighetens skull också visa att det här är fortfarande sinus vi håller på med. Jag tror att ni har börjat fatta galoppen. Har ni det inte så kommer det faktiskt fler exempel. Ibland ser man såna här. Då vi helt plötsligt ska förväntas blanda in lite andra kunskaper. Nämligen de här dubbla vinkelformerna. Så fort vi ser en sinus 2x så står det egentligen enligt dubbla vinkeln. Och jag tar den ur huvudet. Ni har den på formelbladet. Eller om ni tänkte x plus x, kör ABBA-formen. Man får 2 stycken likadana termer som båda består av en sin vinkeln och en kos vinkeln. Vilket då ger oss att här står 2 stycken sin x gånger kos x. Det ska vara lika med 2 gånger kos x. Får man göra så här? Får man så att säga markera i den här? Ja, om man är lat får man det. Annars borde jag ha skrivit av uppgiften och visat att nu har jag bara bytt ut vänstersidan mot det där. Sen då? Ja, här finns ju en väldigt, väldigt frestande tanke. Att man bara delar bort cos x. Att man bara stryker cos x.
Stryk ej kos x. Flytta istället över och faktorisera. Jag ska försöka förklara varför det är en bättre lösning. Okej, vi börjar med att flytta över. Så här står 2 gånger sin x gånger cos x minus 2 gånger cos x lika med 0. Efter att vi nu har flyttat över. Sen ska vi faktorisera. Vi har en gemensam cosinus x. Vi har dessutom en 2 som också är gemensamt. Alltså kan vi bryta ut 2an. Kvar får vi det som inte är markerat i första termen, det vill säga sinus x. Och i den andra termen är allting markerat, vilket innebär att vi har en dold etta som inte syns. Så vi har den här situationen. 2 cosinus x gånger sinus x minus 1 är lika med 0. Nu har vi lika med 0 och vi har faktoriserad och lika med 0. Alltså är det som upplagt för nollproduktsmetoden. Nollproddan. Och den innebär ju att antingen är första faktorn skyldig, det vill säga första faktorn orsak till att produkten blir noll, vilket kräver att första faktorn själv ska vara noll. Eller så är den andra faktorn skyldig. Vi väljer någon ny färg, den där kanske. Om den första faktorn är skyldig, ja, då får vi den där situationen. Om den andra faktorn är skyldig, då får vi den där situationen. Vi har nu fått 2 stycken grundekvationer som vi löser var för sig. Precis som tidigare. Den första, 2 gånger cosinus x är lika med 0. Ja, den är ju bara samma sak som att dela med 2. Cosinus x ska vara lika med 0. Men det här har vi redan löst en gång. X-värdet ska vara 0, då är vi antingen rakt upp eller rakt ner. 2 punkter. Den första är 90 grader plus 1 gånger 360. Och den andra är minus 90 grader plus 1 gånger 360. Gött. När man har kommit så här långt så är det ju bara ren och skär trigonometriska grundekvationer, hemmaplan. Eller hur man nu vill se det. Ja, sen ska vi göra samma sak med den andra. Sinus x minus 1 lika med 0. Vi skriver om den som en grundekvation. Då står det sinus x lika med 1. Så löser vi den. Den har en enda lösning. Y-värdet ska vara 1. Vi befinner oss alltså här uppe. Den lösningen är 90 grader plus 1 gånger 360. Okej, det innebär nu att när vi ska sammanfatta. Så ska vi ta dem från den första. Som var 90 grader plus 1 gånger 360. De andra var minus 90 och ibland ser man ju då plus minus beskrivningen. Men sen ser vi att den här 90 grader plus 1 gånger 360. Den här behöver vi inte ta hänsyn till, för den har ju redan dykt upp en gång. Vi behöver inte skriva den här. Har redan dykt upp. Vi behöver alltså inte nämna båda de där, utan den här kan absolut strykas och det här är de lösningarna som den har. Plus minus 90 grader. Men varför skulle vi då inte bara dela med cosinus x? Jag menar, gör vi det? Delar vi med cosinus x, gött mos, då försvinner cosinus x på högersidan och försvinner på vänstersidan. Vi får 2 sinus x lika med 2. Vi delar den på 2. Vi får sinus x lika med 1. Alltså hamnar vi direkt här. Ja, gör vi det så kommer vi tro att den enda lösningen på ekvationen är 90 grader plus 1 gånger 360. Vi kommer alltså inte se den andra lösningen. Vi kommer att
fullständigt var blinda för möjligheten att även cosinus x lika med 0 löser den här ekvationen. Och anledningen till att det blir så knas när man gör det är för att när vi nu stryker cosinus x, det vi i praktiken gör då det är att vi delar båda sidor med cosinus x. Och det är helt okej. Okay. Man får absolut dela med cosinus x om inte cosinus x är 0, för man får inte dela med 0. Så i samma stund som vi stryker cosinus x, då säger vi att ja, men cosinus x är nog inte 0. Om vi väljer den metoden, ja, då måste vi undersöka fallet. Tänk om cosinus x ändå var 0. Så det går att göra så, men då måste man själv undersöka fallet cosinus x lika med 0 separat. Så att man får ta den lösningen också. Men har man den här tumregeln att man flyttar över och faktoriserar, då behöver man aldrig tänka. Utan då är det, då kommer liksom alla lösningar på köpet. Oh, gud vad jag kör många exempel. Ska jag köra ett vansinnigt exempel som avslutning då för den som eventuellt har orkat följa med hela vägen hit. Boken tenderar nämligen köra några sådana här också. Där man helt plötsligt har blandning mellan sinus och cosinus. Och hur gör vi då? Ja, det generella är att om vi har antingen sin eller kos och den andra i kvadrat. Det vill säga man har inte samma, man har olika trigonometriska variabler. Börja med trig-ettan. Den säger oss att den här kvadratrackan kan vi ju skriva i sinustermer istället. Och gör vi då det så ser vi att det här är egentligen inget krångligare än något av de tidigare exemplen. Det är bara det att man hade valt att försöka lura oss lite grann. Och den där jag skulle markera. Den där kan vi låta vara så. För vad ger detta oss? Jo, det ger oss att det står minus 2,2 sinus x. De har vi inte gjort någonting med. 1,4 har vi inte gjort någonting med. Men på höger sidan står det nu 1 minus sin kvadrat x. Alltså har vi fått en andra gradare i sinus. Så nu ska vi försöka tänka en andra gradare som vi vill göra i normal form. Och jag kör väl bokens tänk den här gången då. Att vi kallar sinus x för t. Jag har redan kört en ö, det får väl räcka. Alltså står det nu minus 2,2 gånger t plus 1,4 lika med 1 minus sin kvadrat. Nej, sinus hade vi just kallat t. T kvadrat. Så den gröna där. Den gröna där. Kan det vara både grön och gul samtidigt? Ja, det kan. I alla fall för er som inte är färgblinda. Gött. Nu har vi alltså en andra gradare. PQ-form krävs. Gör om till normal form. Och lös. Ja, gör vi om den här till normal form så kommer vi alltså få t kvadrat minus 2,2t minus 1,4, nej, minus 0,4 lika med 0. Den har lösningen och nu kör jag PQ-formen direkt. För blev det helt plötsligt minus i min värld, undrar jag. 1,4 minus 1 är väl definitivt plus. Jag har 1 i kvadrat, nej, 1,1 i kvadrat minus 0,4. Och så roten, nu det här kommer bli 0,9 av det va? Jajamän. 1,1 plus 0,9, 1,1 minus 0,9. Det blev alltså lösningen 2 och 0,2. Och nu går vi tillbaka.
att T1, T1 är lika med 2. Ska vi nu tänka att jag var vårat T. Och det var ju sinus. Att sinus är lika med 2. Då får man en liten luring här, därför att det här är ju absolut en grundekvation och det är en lösning till andra gradsekvationen. Men om vi försöker illustrera den här med enhetscirkeln så har vi värdet 2 här uppe. Utanför cirkeln, alltså saknas lösning. Så den här har inga lösningar. Den är fortfarande en lösning till andra graden, men det skiter vi i, för det var inte andra graden egentligen, utan det var snarare x vi var intresserade av. Alltså bör vi bara undersöka den här. Sinus x är lika med 0,2. Ja, även den en trigonometrisk grundekvation, fast nu befinner vi oss inuti cirkeln istället. Vi får två lösningar. Arcsinus 0,2, 11,53 eller 11,5 räcker absolut. Och 180 minus det där. Nej, vad pinsamt. 180 minus 11,53 blir snarare 168,5. Och att det här svarar mot två punkter i enhetscirkeln, ja, det kan ni vid det här laget. Och det var de enda lösningarna som fanns till ekvationen. Eftersom den där första lösningen inte gav några lösningar på sinus. Så ekvationen, lösningar är 11,5 grader plus 1 gånger 360 och 168,5 grader plus 1 gånger 360. Och vill man så kan man ju absolut prova dessa. Ta någon vinkel. 11,5 plus 360 kan vi roa oss med. 11,53 plus 360. Och så sparar jag den som x, eller ja, som t får det bli nu, eftersom jag har parameterinställning på miniräknaren. Sen bara plita in, bara för att visa vad vi egentligen håller på med. För jag är påstått att det här värdet tydligen ska uppfylla det som står där uppe. Så då bara knappar vi minus 2,2 gånger sinus av det här värdet plus 1,4. Det ska tydligen bli samma sak som cosinus, det här värdet, gånger cosinus, det här värdet. Alltså cosinus i kvadrat. Och det blir det ju. Alltså har vi hittat en lösning. Och vi behöver inte göra det här testandet. Därför att har vi det här, har vi gjort rätt utan att slarva, så ja, då blir det alltid lösningar till det. Nu har jag malt. Så att här finns en del att grubbla på. I vanlig ordning, om ni känner att ni förstod tänket, så behöver ni ju inte grotta ner er i alla detaljer i uppgifterna. Lycka till!